feeling. The sun in my face, it's so well needed. Life will take care of the rest. Biking alone in the sunset, through the canal, so the mindset I need it. Yeah, I need it. Oh, let's freeze time, gather around, watch the sun go down. Oh, in summertime. God morgon! Nu så ska vi åka på Tukholm! Så, oj! Oj! Här bak får jag sitta. Så, nu är vi snart färdiga, eller hur? Och... ja... Så det var ett jättebra här, pappa. Eller hur? Vad var det? Visst har det varit jättebra här. Ja. Det är jättebra. Så vi ser hur vi ser när vi kommer till Jönköping sen. Ja. Här imorgon ska vi ju på häst. Hästhoppning. Elmia Horshow. Ja, Elmia Horshow. Och träffa Ant. Träffa Ant då? Ja, Ant. Ja, och Elba. Var det hon som hade den lilla hunden? Hon är bara. Var det i alla fall? Nej. Men... så vi kör så. Bye bye! Nej men sluta, jag tänkte så, det är ju, ja, nej. Du var ju grym på det här, liksom. Men fy. Det är ju jäkla stora ytor att köra på. Är du taggad? Heter det airboard? Airboard, va? Ja, jag tror det. Mamma, vi kör airboard. Ska vi gå upp och lämna alla grejerna? Ja, det kan vi göra. Nu är det med. Åh herregud, akta dina ben. Mamma, ah. Jag vill åka. Vill du också åka airboard? Kan du åka airboard? Det bästa är att man har de här barn. Så att man ska gå kors åt alla. Jag går upp på den här sidan. Så då. Jag har inte närmare. Jag tror att du väger lite. Tog, men jag tror att man måste få längre. Ja. Där, så, nu. Öppna. Tänk vad du rider. Tårna skulle gå framåt. Jag vet ju vad någon kan önska sig julklapp i alla fall. Jag har mina grejer där. Bygga Lego till pappa. Men pappa, nu ska du göra köpa. Nej, jag ska inte köpa. Theo! Mamma? Mm. Då ska du köpa.
Övning ger färdighet. Om ni övar tillräckligt mycket så kommer ni att bli färdiga. Helt färdiga. Har man inget mer att göra då? Då får man bygga Lego. Ja, du gjorde ett hopp med. Det blir bra. Är du med? Är micken på? Micken är på. Jag ser inte skärmen härifrån. Är vi taggade? Vi är taggade. Hej Lin. Ska du tagga för att gå ner och mickla? Ja, jag ska gå ner nu. Hej Lin. Hej Lin. Jag ropar på dig. Hej Lin. Robin. Men funkar det nu Heli, då får vi köpa en sån. Ja, men jag tänkte att nu ska se kanske... I julklapp? Jobba i julklapp. Nej, jag vill ha en boosterboard. Ja. Kan du göra en piruett Heli? Bara tänk vart du ska så kommer du dit. Resten! Jag sa det som att rida, det är bara att slappna av i knäna och... Låt mamma göra det om får vi se. Jag har gjort det. Till och med inte på film tror jag inte. Nej, inte så. Because anybody's watching her. Jag är så här, desto dummare man känner sig på den, desto bättre kommer det gå. Gud, vad duktig du är, älskling! Är det första gången du åker på en sån? Ja. Typ första. Ah! Hej! Välkommen! Heli har lärt dig åka airboard, hon är asnöjd. Det där skulle jag aldrig våga. Nej. Jag behöver alla skydd som finns, tack. Det finns tider i livet när man liksom funderar på, är man på rätt ställe i livet? Är man liksom på rätt ställe när man är i Kristianstad? Visst, Åhus i närheten, då har havet, en dansk av Gundastaden, inte Kristian Tyrann utan Kristian den andra, men ändå, är man på rätt ställe i livet? Gasen i botten, Eli. Hej då!
Ja, det får du se. Nej, du får inte se, för du får känna. Det får jag se. Jag håller, eller? Men om man har fel, då får man väl titta om vad det är. Om man har fel, då får man gå hem. Uh-oh. Till Göteborg. Men det är till Sverige. Till Sverige. Nej, vi ska åka till en helt annan stad. Vi ska åka till Jönköping. Okej, okay. Då får du gå långt. Nu ser publiken här vad det är. Där är två saker. Vi har en på vardera sida. Så får du känna efter. I din hand och känna på det. Du får inte ta ut dig. Titta. Du försöker fuska, va? Titta på Hailey hela tiden, Maxi. Vad är det för något? Det är som att prata. Och jag har en lyssnare. Ja, jag tror ni menar samma sak. Ja, jag tror också du menar samma. Ja, det är rätt. Det är godkänt. Yay! Vad är det? En tårrulle. Bra! Bra jobbat! Okay. En morot. Vad är det för något? En morot. Nej, jag vet. Ett päron. Ett päron. Men jag hade rätt. Du hade rätt. Bra. Du sa potatis. Bra. Yeah.
Alltså en kryss med. Är det rätt laddare? Hej! Är du trött? Ja, jag är jättetrött. Är du trött, Jakob? Jag är trött. Kom igen. Är du taggad för bowling? Ja, jag är jättetaggad för bowling. Jag har den energin kvar. Nattis? Ja, jag är taggad. Tyckte du när han sa bubbla? Bobbla? Bobbla? Bobbla. Bobbla. Ska vi bobbla? Bobbla. Nej, tack för idag. Slut för idag. Vi ses i Umeå. Ska vi redan tacka? Ja, vi ska tacka. Inte filma något på bowlingen? Nej. Tack och hej, leverpastej. Ni får följa våran Insta-story som ni redan har missat, för att den här kommer upp imorgon. Hej, Le. Ni kan säga tack och hej, leverpastej. Tack och hej, leverpastej. Bye-bye. Ses i Umeå. Hej då, Tobias. Hej då, tack och förlåt för allt. Puss. Hej då.